kan sakna någon ändå. Stunder av lycka tänker jag på. Hur kan en saga så vacker som vår plötsligt ta slut efter så många år? Agnetha, när jag körde bil häromdagen och hörde den här låten och andra av dina gamla låtar. Hej förresten. Hej Lasse. Då tänkte jag, vilka låtar du skrev? Ja, det var, gjorde jag. Var är det där idag någonstans? Någonstans här inne kanske, i kroppen och här uppe. Men du skriver ingenting nu? Nej, jag skriver inte så mycket nu för tiden. Varför inte då? Det var precis som att jag skrev av med allting under den där tiden. Jag var ju väldigt produktiv då. Med egen musik och egna texter och allt. Så att det fanns hur mycket som helst att ta ut av då. Men de var ju så sorgliga alla de här. Varför var de så sorgliga? Ja, jag vet inte det. Sedermera blev det någon annan som skrev texterna för att jag blev lite för kritisk då. Ja, så var det? Ja, jag var väldigt kritisk. Har du alltid varit självkritisk? Ja, det har jag. Jättemycket. Speciellt med texterna tycker jag. Det finns väldigt många som jag inte är så förtjust i. Som jag tycker att det är väldigt naiva texter och sådär. Men så kom du då i våras med din första skiva på länge. Ja. Wild roses as the sun begins to shine. Sweet perfume in tiny jeweled caskets. If I thought you'd ever change your mind, I would take you where the music's sweetest. Vad tycker du om den där, när du hör den nu? Den är bra. Hur resonerade du när du valde att komma tillbaka igen med en skiva? Ja, det var ju en ganska lång process. Så att det spände väl över 2, 3, 4 år. Från att jag fick idén tills att vi började spela in, så att säga. Så jag kände liksom att jag tror inte jag har gjort klart allt än. Jag måste nog göra lite mer musik här och göra en platta till, och då är jag ju väldigt, väldigt förtjust i de här 60-talslåtarna. Och det var väldigt kul, för jag fick en sån nostalgitripp, kan man säga. Och det dök upp gamla låtar så där som jag hade glömt. De här låtarna hade satt sig så djupt i mig så att det var som att ta fram dem igen. Och då kommer man ju ihåg händelser runt den perioden i ens liv också, naturligtvis. Vad är det som gör att det sätter sig djupt hos dig, en låt? Jag tror att de här låtarna, det var just när man var i tonåren. Och det är ju en väldigt känslig, och jag tror väldigt, en period som väldigt, man tar emot så mycket. Och man tar så djupa intryck av det som händer. Hur var du som tonåring? Ja, jag var som de allra flesta. Så att, tror jag. Det var killar och det var drömmar. Och sen jobbade jag ju väldigt mycket redan då. Jag började ju som 15-åring då. Att sjunga med dansorkester. Och vi for runt lite här och där och spelade dansmusik och så. Och det började jag med när jag var 15 år. Utan dig, mitt liv går vidare. Utan dig. Kan ej fatta än att jag måste ensam gå. Kommer du ihåg på den tiden, vad hade du för drömmar och tankar då om musiken? Vad ville du med din musik på den tiden? På den tiden ville jag nog bara få framföra, för jag kände ju att jag hade en röst. Och då var det kul att se att
människor tyckte om att dansa till våra musik. Men sen det som hägrade, det var ju naturligtvis att få göra en platta så småningom. Att bli sångerska, det var liksom min dröm. Varför ville du bli det? Ja, det hade väl samband med att jag kände att jag hade en röst. Och det var många som sa det. Och sen att jag också kunde då komponera och skriva låtar. Och även texter ibland sådär. Så kände jag att jag hade nog mitt jobb där. Men du var inte blyg och så på den tiden? Jag var väldigt blyg. Du var det? Ja. Men ändå? Det är jag än idag. Så att det är väl mycket därför som jag känner att det är lite oroligt. Till exempel jag för den här intervju, va? Det står inte högst på min... Nej, jag har förstått det. Ja, precis. Mm. Men ändå gör jag det. Ja, ändå gör jag det. Och det är väl det för att inte verka konstig heller. Va? Man har något nytt att presentera. Så vill man ju gärna prata om det också. Det är väl när det kanske kommer för nära privatlivet då som man tycker att det börjar bli obehagligt. Men hur var det då att ändå bryta det här med isoleringen, kan man väl nästan säga, eller att du hade dragit tillbaka och sen att komma till rampljuset igen? Hur tyckte du att det blev med det? Det var lite oroligt på ett sätt för att det var så pass många år så jag visste inte om rösten skulle finnas kvar. Och det var svårt med rösten i början och man bygger gärna upp en sån här mikrofonrädsla också för man är så nära när man sjunger, va? Så att varenda knäpp och varenda andning hörs. Så att det är en viss teknik liksom och en viss spärr att komma över. Kände du att du hade stora krav på dig själv också då? Då också, ja. Ja, jag har ju det. Men du, det här att det krävdes ju då någonstans ändå att du skulle ut i offentligheten lite grann i samband med det här. Fast du var... Nej, det krävdes aldrig det utan jag var väldigt noga med att tala om för alla att jag kan göra det och det och jag vill göra det och det och det. Men jag kan inte resa runt och göra tv och arbeta på det sättet som jag har gjort förr. Därför att jag tar för mycket stryk av det helt enkelt. Det är för jobbigt för mig. Så att, och det tycker jag alla har förstått. Och så det var därför du valde att inte gå ut så att säga till en massa allmänna intervjuer och presskonferens och sådär, ja, också? Ja, för det blir lätt för mycket. Och jag klarar inte av det idag. Vad är det du tar stryk? På vilket sätt tar du stryk? Ja, jag vet inte. Det är för mycket nerver på något sätt. Det är en oro och man vill så gärna ge en bra bild av sig själv och så vidare. Och sen blir det kanske inte alltid så. Och sen på något sätt så styr ändå media bilden av en. Och det kan vara jobbigt många gånger eftersom den bilden inte stämmer. Och då känns det ungefär som att, gud, nu måste jag försöka tillrättalägga hur jag egentligen är. Liksom, och visa vem. Och det där blir en press på en. Tycker du att du har blivit åtgången av medierna? Illa åtgången? Ja, det tycker jag. Till och från. Och även har det varit väldigt mycket som inte har varit sant också. Så att det blir ju väldigt... överdramatiserat allting på något sätt. Något exempel?